Det var häftigt, man fick med någon från fisk och video, det är ju det som är, det är lite coolt. Ser du hur jävla många grillplatser det är här? Det är typ 5 stycken, ser du? 1, 2, jag tror 3, 4, 5. Ja. Ah, fan, jag hoppas jag får något nu alltså. Ja, det har varit roligt. Never know. Ja, det är ingen sån här liten ramp här idag. Åh, oh, Fide. Ja, en liten jävla abborre. Jag tror det är fine. Fin liten abborre. Nu får vi gå tillbaka. Det ser ut som att det är ett grund där borta. Så jag tror att vänster om det grundet, jag tror det var typ där jag fick napp. Så det är inte så jättekonstigt. Åh, oh, jag har napp igen. Eller, är den på? Jag tror det. Ja, ja, den är på. Ja, det är nog inte samma. Nej, den är mindre. Nej, du får komma igen. De är lite jobbiga de här trekrokarna. Nej, du ser grundet som sticker ut där. Du ser att det är lite orange typ. Ja, precis vänster om det typ, eller på det kanske till och med. Tror jag är jävligt dödligt alltså. Jag har den. Jag skämtar inte. Det är en liten igen alltså. Ja, samma drag. Också en småtting. Ja, det är någon sån här tusenbröde sjö alltså. Vi ser. Ja, jävlar. Lite fin abborre. Jag kan samla lite ved. Den var blöt, men barken brinner när det brukar göra. Den här var fan hård alltså. Den här bryts nog inte lätt. Okej. Okay. Där har vi en korvkoltrasten. Ja, han hittar bra. Oh ja. Han gillar korv. Mm. Kanske borde jag lagt upp den lite mer åt honom.
Det är gött. Det är demand på korvarna här, vet du. Snart kommer räven och vill ha också, vet du. Jag gillar fan korven. Ser de inga växtätare de här, vet du. Det är riktig predator den här fågeln. Egentligen så tjuv, alltså processad mat, jag är lite för hög. Jag tycker det är bäst att du säger det. Just Karlssons herrar, det är inte dumt. Oh. Let's go. Nej, jag tror jag bytte tillbaka till en spinnare alltså. Det är långt de här myranspinnarna. Ja du. Jag bara abborren är fast i stocken. Jag tror jag får gå ut. Kan du göra det? Vi kan fixa den sen. Ja, vänta, den kom loss, den kom loss. Den här måste vara lite större. Åh jävlar. Den är fan grov alltså. Åh jävlar. Jävlar, den är typ ett halvt kilo. Kolla. Den fastnar fan i stocken typ. Fin abborre. Det är ju fan 404 hektar. Ja, jag får gå tillbaka. Jävlar. Jag kan se abborren helt klart. Vad sjukt. Tre stycken här. Kommer de ta den denna gången? Är den lilla? Den var för stor för den lilla. En liten, liten abborre. Det är lugnt. Jag ska ta bort kroken. Nope. Har jag icke... Oj, vad liten den var.